come out wherever you are. Hello. En beer. Tjena. Hallå, ja. Fan tog ni vägen, jag såg er nyss. Nyss, men vi är borta nu. Vi är långt borta nu. Långt åt helvete. You will never fight us. Ja, men jag, det kom ju upp någonting och så bara, vad fan är det här för någonting? Och så bara, nej men... Vad är det? Vad... Där är någonting. Fuck! Vad fan då? Det är inte lätt att vara mördare heller. Nej, jag kan tänka mig det alltså. Ja, den där björn bärtrappen är bra. Gick jag in i min egen bärtrapp? Går det göra det? Tydligen. Jag hörde bara en liten smäll och sen sa du att du gick in i din egen bärtrapp. Alltså, jag är ju sämst på det här spelet. Vad gör totems? Okej, okay, där kom du. Det var det här castet vi sa förut, vi kunde stänga av typ mördarens ability, eller perk. Ja. Oh. Men det gjorde det inte för mig, utan jag fick se alla gener... När jag tog en sån perk. Kan jag kasta yxan på dig? Nej. Jo, om du högerklickar, om du har en yxa. Nej, men jag har en jävla såg. Alltså, du bara ruska av dig för att du försöker få bort ljuset. Ja, men vände mig om jag gör det nu. Men hur sabbar jag dem då? Det kanske kommer fram en mouse one. Tjena! Men... Tjena! Nej. Skulle jag vara blind? Space pickup. Nej. Inte. Vad vill du hänga då? Du är för räknig, Sketto. Känns som att vi behöver Sketto. Ja, faktiskt. Men sluta slingra dig. Jag kan inte styra ordentligt. Så, häng där nu. Goldfish, varför står du och stirrar på mig för? Ja, nu det hände någonting där, nu missar jag något. Smitt, där, tjena. Så generatorerna tar ju så jävla tid att göra. Det är rötna jävla biff alltså. Har han hittat det igen, eller? Åh. Åh. Oh. Jag ser någonting här. Tjena! Ja, men. För i helvete. Kommer du dö nu, Sketto? Ja. Ja. Det är nu du skulle ha voice... Nej, det var inget voice. Har inte det. Eller? Det blir bara värre. Med ljus just. Kommer du ta dig? Hoppa, hoppa, dansa, dansa. Fan, smet du den jäveln? Mhm. Oh, fuck you. Skit på det. Jag är inte villig att dö idag.
fan tog den vägen nu? Borta. Ja, men tydligen. Disappeared. Skadoosh. Skadoosh. Esketit. Esketit. Alltså jag kan säga att jag är rätt ont sen det där såg ju bladet i magen, ja. Var det va? Ja, det är inte skönt. Inte snällt heller. Jo då. Men jag tycker jag hör jättedunk konstant. Det är ditt egna. Eller? Nej. Faktiskt snart lär väl hjärtat ploppa ur nå. Åh, nu är det hjärtdunk. Det är väldigt mycket hjärtdunk. Genom galen, gå härifrån. Mhm. Tycker inte om det här. Va fan? Det är någon som är här som kryper omkring eller jävla ting. Det tror jag inte. Och då hör du någon menar du? Eller ser du någon? Jag ser saker. Vad ser du för saker då? Nej, jag kan inte sabba den som är... Nej, okej. Okay. Nej, de som är igångdragna kan du inte sabba. Nej. Har ni fått igång det menar du? Oh ja. Det värsta är att jag tror jag var på 3-4 stycken. Men han har ju kommit typ varenda gång. Eller så har jag sabbat det själv. Jag lyckades fan ta en nu alltså. Come out wherever you are. Come out and play. Jag vet ju inte vad generatorerna är. Ser nej. Dem inte? Eller? Nej. Nej, vi ser dem inte. Vi får gå runt och leta efter dem. Men vad fan? Eller man har ju kartan, men den tar ju slut typ. Ja, den kan du bara använda fissa ett par gånger. Jag skulle döda Sketto på en gång. Skulle döda den när jag hade chansen. Ja, men jag faktiskt. Var typ som jag kände med Jumbo. Nu är det här dunket igen liksom. Det är obehagliga. Vad säger du, Joas? Jag tycker jag hör någonting. Du tycker det? Ja. Den här gubben sjunger i alla fall inte som den förra. Nej, fy fan vad skönt. Nu försöker jag ju både titta efter honom och dig. Du vet, det är det här hjärtdunket man hör hela tiden. Men då vet jag att den är nära, men vad fan. Vad fan. Vad fan. För fin, men. Liksom när det är så högt liknar så nästan man får ont i ögonen själv. Jag sätter alltid på lite musik när jag hjärtdunkar så jag inte blir lika stressad. Shit också. Vad händer där? Betrapp. Han fastnar i en björnfälla. Det gjorde han. Då hörde du det där dunket så. Jag gör redan det. Du gör det? Ja. Ah! come out wherever you are. Hello. Åh, oh, herre Jesus. Baka upp henne, tack. Nej, har du jag varit, inte. Har du hängt någon gång innan, Joss? Nej, inte idag. Eller? Han gillar att hänga där. Ja, men vad
Jag måste bara vara tillryckad så himla till. Det blir bara jobbigare. Stigsynget på en fot. Typ bara AD, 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 AD. Istället för bara hur hänger det i oss? Det känns så där. Fan, är du där nere? Där nere var vän? Ja, det var just det. Det har inte jag. Tjena! Det inte, finns inte. Jo då. Lyckat. Nej, ja. Men lägg av. Varför ska du efter mig för? Du var närmast. Men jag kan inte säga vart de är om du låter mig överleva. Jag säger vart de är. Jag säger vart de är. Sell out. Ja, verkligen. Det ska vi komma ihåg, Sketto. Jag försökte bara tjäna lite tid, okej? Okay? Varför funkar inte min voice changer för? För att den blir bara läskigare. Mm, jag vet. Det är det som är bra. Mer bra. Så du är här i närheten någonstans, en jävel. I almost have poop in my pants. Du har det? Yes. What the hell? What the fuck? Oj. Fan tog vägen, du var ju här nyss. Oj. Nej, sluta med det där, Joss. Sluta. Men det gör inget. Nej, nu sticker jag. Du skiter i det. Satt ni på samma generator eller? Nej, men han försökte heala mig, men han failade 24/7. Jag tror jag failade 6 gånger med den här jävla grejen. Fan, jag såg dig här precis. Kom igen. Vad fan tog du vägen? Jag ser inte ens något blodspår efter dig. Jag kan säga att jag är lång gång. Jag kan säga det också, när du hoppade ut genom fönstret så satt jag precis till höger om det. Du gjorde det! Du stod nästan på mig! Nej. Jo, sen kom du tillbaka igen, nu satt jag kvar i samma hörn. Jag var säker på att du såg mig där faktiskt, jag bara väntade på att du skulle börja slå. Nej, alltså jag är ju blind. Men tydligen inte. Nej, okej då. Men alltså, de här generatorerna, jag har skitsvårt att hitta dem. Ja, de är inte lätta alltså. Jag har skitlätt att hitta. Två sista. Alltså gud, jag bajsar ner mig. Jag vet vem man är efter nu, kan jag upplysa igång. Sketto? Nej. Jumbo? Sketto. Nej, var du så nära? Fan, tog du vägen nu då? Där. Nej, jag har inte ja, det. Åh, nu. Nej! Kom hit, ni jävlar. Nej, lägg av. Alltså, jag är så jävla dålig på att trycka på space när det är de här jävla grejerna, alltså. Jag failar varenda gång. Fan, kom hit. Du har en krok här. Här, häng här. Häng där, nästan. Nej, den hängde skett upp på förut.
Du vill inte hänga på samma, menar du? Nej. Väldigt ohygieniskt. Ja. Grabbar. Ja. Okej. Nice. Nice spel. Sitter du fast eller någonting? Nej då. Alltså. Ser jag ut när jag gör så här? Hjälp mig. Vad fan är det där? Nej. Alltså det är ju svinsvårt att hitta någon här. Där var någon. Vem kan det vara? Jag har inget hot längre i alla fall. Jag sitter bara här och snurrar runt, ja. Sitter du fast? Varför då? Ja. Nej. Här sitter jag. Vad gör du då? Alltså ni försvann ju. Nej. Jo, helt säkert. Det var tanken. Nej. Jag som bara skulle gömma mig för att Goldfish kom och så skutade jag iväg och så. Ja, nu ser jag dig. Gör du? Ja, hej. Tja, läget. Visst är jag fin när jag snurrar runt. Aj. Du var cold-blooded och fram och döda mig. Åh. Jag ser inte när du dödar mig för det är mur i vägen. Mm, det var just det, det är mur i vägen. Ja, men ni vet ju vart ni kan hitta skit i alla fall. Hitta skit? Ja. Jag vet inte. Vadå hitta skit? Ja, men skit. Du kan vara skit. Jag tror jag vet vad de sista är. Skit. Jag tror jag vet vad de sista är. Ja, det vet jag med, men det är ju mer än två. Är det? Ja. Åh oh, nej, så var det en bear trap där också. Eller Jumbo. Kunde leta efter här. Men det ser jag inte än, fan är inte död. Nej. Sluta skrik. Han är ju bara krokad än så länge. Struggle. Nej, det var kört. Jag vill inte trycka för hårt för att förstöra med ljudet. Oj. Vad var det där för ballvåg? En ballvåg? Går det snabbare när man är själv på också, eller? Ja, jag är ju död nu. Jag tycker det är fort och kuta då. Det dunkar snabbare i Ubo. Fan. Nej! Du faceplantade hans yxa. Du säger det.